Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag pratar vi hudvård, hela den här veckan pratar vi hudvård faktiskt. Måndag till fredag, 5 videor i rad, vi snackar bara hudvård. Vi har hudvård för nybörjare, vi har min rutin idag. Det är recensioner, det är rekommendationer, det är massa goa videor den här veckan. Så stanna gärna kvar på kanalen och fortsätt titta. Och har ni missat några videor hittills så länkar jag givetvis alla här nere. Gör en liten spellista så kan ni kika på. Idag ska vi prata om min rutin, vad jag gör. Det betyder inte att ni behöver göra så, men det är vad jag gör en kväll. Min morgonrutin är ganska enkel, väldigt ofta. Men min kvällsrutin kan vara allt från 5 steg till 30 typ. Nej men alltså kanske 15 i alla fall, utan att överdriva. Och man behöver inte göra alla de stegen, och jag gör inte alla de stegen riktigt varje kväll. Men jag tycker att det är väldigt roligt med hudvård, jag har inga problem att sitta och smörja mig i timmar. Så det är helt enkelt det vi ska prata om idag, hoppas att du kommer tycka att det är roligt. Ja, om ni inte såg gårdagens video som är hudvård för nybörjare och känner att du inte riktigt har koll på saker, så förklarar jag saker bättre i den videon. Det här är mer vad jag gör och varför. Och för er som inte känner mig eller inte hört mig prata om min hud innan, ska pruta bort mitt hår lite. Jag har en väldigt torr hudtyp som numera är ganska balanserad, så att min hud upplevs inte som speciellt torr. Men jag är torr, jag producerar inte speciellt mycket oljor själv, och det gör att jag har en torr hudtyp då. Jag har också haft eksem hela mitt liv. Jag har väldigt mycket eksem runt läppar, ögon, handleder, knäveck, alla ställen som är lite känsligare. Och det kommer jag nog antagligen ha i omgång hela mitt liv. Och ja, jag är väldigt torr helt enkelt. Numera som sagt är jag lite mer normal, men jag vet att om jag slarvar med hudvården så går jag tillbaka och börjar flagna väldigt väldigt fort. Jag har också lite som ni ser, jag vet inte hur mycket ni kommer se för att det är väldigt så här fin bild med alla lampor och tjusseli tjusseli. Men jag har ganska mycket finnar, plitor, sånt här runt mun. Ett, för att jag kan inte sluta pilla. Och två, det är hormoner, jag kan inte uttala det ens. Alltså det är på grund av hormoner. Och det är ganska länge sedan jag hade min mens nu sist. Det är då det brukar blåsa upp. Det är snart dags för en ny omgång. Men jag har inte, jag har varit lite stressad, mått lite si sådär. Och då har jag inte helt enkelt kunnat sluta pilla. Så det är därför jag har ett sån här vanligtvis då. Så där kan man, om jag bara håller för sådär, så anser jag att jag har en ganska fin hud som jag har tagit hand om väldigt väldigt mycket. Men ja, så nu tycker jag i alla fall, nu har jag pratat i snart 3 minuter och det ska vi sluta med. Nu hoppar vi in med dagens rutin. Jag har inte gjort den, jag kommer göra den as we go med er. Och jag ska ta upp håret och sen kör vi. Jag vill bara flika in att ni kan ju vinna bland annat det här den här veckan. Och det här är alltså hudvårdsfavoriter hos mig. Och jag har plockat ihop ett litet paket som ni kan vinna. Jag pratade om det redan i gårdagens video. Och det här är alltså ett litet paket som du kan vinna om du är aktiv. Kommentera, gillar, prenumerera på min kanal denna vecka när det är hudvårdsvecka. Och sedan i slutet av veckan så kommer jag vinna en person som har varit lite extra fin i kommentarsfältet. Och skickar hem det här till dem. Så jag hoppas ni är med och tävlar. Men nu är faktiskt hårbandet i. Så, det här lilla hårbandet är från Body Shop. Det är många som brukar fråga, jag har många olika varianter. Och det här är från Body Shop. Det första steget i min hudvårdsrutin är rengöring. Min rengöringsrutin ser lite annorlunda ut på kvällstid då, beroende på vad jag har på ansiktet och sådär. Idag har jag inget smink på mig, men jag har gjort min hudvård på morgonen, lite SPF och sådär. Och det viktigaste tycker jag när man använder SPF är att man måste se till att lösa upp den och tvätta av den kvällstid. Annars kommer alla, oavsett vem du är, att få finnar. Och det här pratar lite om i min hudvård för nybörjare. Och då är det, alltså det är väldigt väldigt viktigt att lösa upp det. Och jag tycker att man alltid ska använda en tvåstegsrengöring oavsett. Antingen så tvättar du 2 gånger med samma rengöring som du alltså ska tvätta ansiktet med. Så att du en gång löser upp smuts och smink. Tvätta bort det. Sen gör du en gång till för att rengöra huden. Och beroende lite då på, idag har jag inget smink på mig. Så då kommer jag gå in direkt med min rengöring.
Det här är två favoriter som jag använt på senaste, båda är när som helst slut. Det här är Dermalogicas Intensive Moisture Cleanser och det här är Ole Henriksens Wonderful Double Cleanser. Jag har några andra rengöringar som jag tycker om, men det här är mina favoriter för nuvarande. Och dessa två är krämiga och de är lite mer mjölkiga typ. Så det här är ingenting som löddrar. Jag använder ingen rengöring på min ansikte som löddrar. Det är inte min grej, det tar bort mina, alltså det tar bort naturliga oljor och sånt i huden. Och jag har så himla lite utav dem, så de vill jag gärna ha kvar. Är man väldigt, väldigt, väldigt oljig så kanske man vill ha någonting som löddrar. Men jag pratade lite om det i då gårdagens video. Men dessa två är de jag använder. Och en av de här kommer jag använda idag bara. Men jag vill också säga att om jag har smink på mig, och jag brukar ha ganska mycket smink, det vet ni kanske om ni känner mig eller har träffat mig innan, då brukar jag använda någonting sånt här. En olja, och det är alltså första steget. Det här är Eve Looms cleanser. Det här är alltså en cleanser som kommer i en relativt fast form. Man plockar ut lite och kontakt med huden så blir det olja. Eller så brukar jag helt enkelt använda en cleansing oil. Jag tycker verkligen om Babours hyöl. Jag gillar verkligen, eller jag tycker att Bare Minerals olja är kanon, men lite för dyr för en olja. Den här är jättedyr från Eve Loom, men jag har fått den i en box och jag älskar den. Jag har köpt den ny faktiskt, men jag vet inte om jag kan jämföra, eller alltså tycka att priset är helt okej. Men det här är ju ett jättebra alternativ då tycker jag. Det här är Kix Deep Cleansing Oil, Pure och Simple. Och det här är jättebra för att oljan i sig behöver bara, den ska bara lösa upp smuts och smink och sånt på ansiktet. Och eftersom jag inte har någon smink idag så får jag helt enkelt prata om det. Jag tar helt enkelt det här i mina händer, masserar in hela ansiktet tills allting är upplöst. Sedan brukar jag ta någon typ av det här. Det här är en Eve Loom, den här ingår med klänsen, men vilken sån här liten handduk som helst. Den här är blöt, som jag blöter då. Och sen drar jag av all produkt, allt smink och liknande med produkten då. Och sen när jag fått bort allting, då går jag då in med den här klänsen då som jag pratade om nyss. Och inte riktigt varje kväll, för att min känsliga hud pallar inte riktigt varje kväll. Men har man en normal hudtyp eller inte en speciellt kinkig hudtyp, då kommer man kunna använda den varje dag. De flesta använder den nog varje dag, men jag använder en maskin som heter Foreo. Och det här är alltså Foreo Luna 2. Det här är alltså ett verktyg som vibrerar när man startar den då. Och sen går man över den med ansiktet då, för att både exfoliera och hjälpa till att lösa upp saker med rengöringen. Och det ser ni i klippet här nu att jag alldeles strax kommer att göra. Den har också på andra sidan en, vad ska man säga, ja men ett massageverktyg där man efter att man har stängt av den en gång då, så kan man trycka en gång till. Då är det för att massera in serum och sånt i huden. Den delen använder jag väldigt sällan. Jag har använt den här Foreon i 2 år, jag tycker super mycket om den, men den delen tycker jag är lite, vad ska man säga, onödig, den använder jag aldrig, utan det är rengöringssidan som jag använder. När jag har tagit bort första lagret med rengöring, då går jag in en gång till, och den här gången går jag då in med Foreon och masserar helt enkelt in då. Jag tvättar alltid ansiktet 2 gånger oavsett om jag har smink på mig eller inte, och det är helt enkelt för att jag alltid har SPF på mig och jag vill se till att varje liten gnutta SPF framförallt försvinner, för och allt smuts och allt givetvis, men SPF:en framförallt, annars bryter den ut med något fenomenalt mycket. Och så har jag helt enkelt ett super, super rent ansikte. En annan grej som jag också vill prata om när jag pratar om rengöringen är det här. Jag håller bara upp den lite först för att ni ska se hur stor den är. Det här är en handduk ifrån märket Amelie Zoe. Och det här fick jag, den här produkten fick jag när vi var på Daisy Expo i Stockholm i januari. Och jag har använt the crap out of this. Jag har också köpt en ny stor, och jag har också några små som ser ut lite som en cirkel typ. De ligger tyvärr i tvätten så jag kunde inte visa dem. Men det här är en produkt som jag älskar. Det här är alltså en produkt där du bara blöter med vatten och sen masserar du huden så här, och det löser upp smuts och makeup och allting.
Den här älskar jag när vi reser eller åker bort eller jag helt enkelt är lite lat. Och ibland har jag lite tendens att sätta mig typ och titta på serier eller så när jag ska gå och lägga mig. Och då kan jag blöta upp den här, sen sätter jag mig en stund och masserar mitt ansikte försiktigt typ i sängen. Och sen så bara har jag slappat på lite toner och så en återfuktande mask eller någonting. Och den här är bara så himla bra, jag var tvungen att verkligen rekommendera den här. Du sparar ju produkt och allting också. Hade inte jag älskat hudvård så mycket som jag gör, så hade en sån här lat produkt verkligen varit kanon. Så jag är tvungen att rekommendera det. En annan sak som jag använder varje dag är en sån här. Två gånger om dagen använder jag en sån här. Och det är alltså en helt ren handduk ifrån IKEA. De här ser inte rena ut, men det är bara för att någon gång jag säkert använder dem med någonting som har färgat dem. Men de är alltid rena. Jag har en korg sån här. Och det är de jag torkar mig med. Och jag torkar mig med en sån här varje gång. Alltså en gång varje, alltså när jag har tvättat ansiktet. Jag klappar mig torr helt enkelt. Och sedan så slänger jag den här i en, liksom en box. Och sen tvättar jag alla i bulk sen. Så att jag alltid har rena och torra handdukar. Jag använder dem aldrig två gånger, utan jag vill alltid ha en helt ren handduk så att jag inte smutsar ner min hud igen som jag har kämpat så att få rent. Så nu är helt enkelt min ren squeaky clean. Men det bästa är i skillnad då om jag hade använt en skum eller ett, något annat som löddrar. Då hade min hud känns stram. Men min hud känns återfuktad. Mina läppar känns alltid lite strama nu, men det gör inget. Utan jag känner mig återfuktad, jag känner mig len efter Forion som har exfolierat väldigt, väldigt lite, men ändå. Och så himla härligt. Nästa steg gör jag en gång i veckan, ibland två. Jag känner min hud, jag vet när det behövs. Och det är helt enkelt skrubba, exfoliera, kalla det vad du vill. Jag brukar bara säga att man tar bort döda hudceller. Och det här är en av mina favoriter om man vill ha en exfoliering som har, vad ska man säga, kon i sig, som är alltså mekanisk. Och det här är Smooth Sugar Caring Scrub ifrån L'Oreal, tror jag. Ja, L'Oreal. Och den ser helt enkelt ut, alltså det är socker, tror jag. Väldigt, väldigt finmalt i någon typ av oljebaserad grej. Så att jag masserar helt enkelt, jag la den där på marken. Jag tar helt enkelt upp på fingrarna, masserar in hela min hud liksom så att det löses upp. Och eftersom det är socker så löses det upp av värmen tillsammans med den här produkten då. Och sedan sköljer jag bara av, och det gör jag då i det här steget. Ibland gör jag det mellan rengöringar, så jag rengör, skrubbar och rengör igen. Det beror lite på vad jag känner och sådär, och vilken skrubb jag använder. Jag pilar inte mitt ansikte jättemycket med mekaniska skrubbar längre, eftersom jag använder mer alltså syror och sådär. Och det ska vi prata om alldeles strax. Men jag tänkte att jag skulle slänga in det så att ingen undrar om jag inte har ett exfolierande steg. Och det har jag, men inte idag, för att jag behöver det inte idag. Efter att jag har skrubbat så är det dags att använda ansiktsvatten eller toner. Och den jag använder mest, oftast i alla fall, glycolic acid. Och det här är Pixis Glow Tonic. Jag tror att ni vet vilka det här är. Det här är pumpversionen, det finns i massa olika storlekar och varianter. Det här är den jag använder nästan alltid. Jag har några andra toners som jag använder också, för att jag vill inte alltid skrubba eller sådär mitt ansikte. För att det här är ett ansiktsvatten som jag pratade lite då om i min hudvård för nybörjare. Att ett ansiktsvatten kan göra så mycket mer än bara återställa balans, alltså pH-balansen i ansiktet. Och det här är då någonting som gör lite mer. Den här alltså exfolierar lite grann, och det är därför som jag känner att den här använder jag nästan dagligen. Vid någon utav tillfällen, antingen morgon eller kväll i alla fall, inte alltid båda. Och jag använder Forion och sådär, jag behöver liksom inte skrubba min hy super mycket. Men ibland som sagt, den här mekaniska skrubben använder jag mer så här, du vet, runt näsan och sånt. Och vet, där det är faktiskt lite fnasigt eller vad man säger. Så den här tar jag helt enkelt antingen bara, som jag kommer göra idag, lite i handen så här, två pump typ. Alltså det säger inte er så mycket, för ni kommer väl inte ha pumpen. Och sen bara klappar jag in den i huden så här. Och eftersom jag vet att jag har helt ren hud, det är ingenting som har fastnat någonstans, det ligger inte sminkrester någonstans, då behöver inte jag slösa en bomullsrundell och låta massa produkt ligga där, utan det räcker med händerna och sen klappar jag
försiktigt in i huden. Det här steget brukar jag nu vänta lite grann och bara låta det sjunka in lite innan jag går vidare. Och under tiden så tänkte jag att vi ska prata om det här med syror. Jag pratade om det i då gårdagens video hudvård för nybörjare. Att syror är ingenting som du ska använda om du inte vet vad du gör, vad din hud behöver. Och framförallt ska du vänja in huden väldigt, väldigt sakta. För att det är ingenting som kommer ge resultat nu, utan ordentligt med syror kommer att skada eller förbättra huden över tid, och det kan vara över lång tid. Så säg att du idag stressar din hud, du lägger på massa syror och du pilar jättemycket med kemiska grejer, då kan det skada din hud i det långa loppet. Ingenting som du vill ha. Så att mitt tips när det kommer till syror är givetvis att ni ska veta vad ni gör och läser på och trappar upp. Gå alltså korta perioder med låga procent få gånger i veckan och öka alla dessa steg. Inte blodmasken från The Ordinary två gånger i veckan hela ditt liv. Alltså inte bra. Så jag rekommenderar inte, men ni är väldigt, väldigt många som frågar mig vilka syror jag använder. Och jag tänker att jag ska prata om de tre syrorna som jag tycker funkar bäst för min hud. Jag kommer inte använda någon idag för det är inte min syradag idag. Men jag vet att ni är väldigt många som frågar om syror och jag använder egentligen tre olika typer. Den här använder jag en gång i veckan och det gjorde jag igår. Och det här är Akademiklinikens Pure Active Serum. Och det står serum, men det här är alltså en produkt som, jag kan läsa precis vad det står här. An exfoliating serum that removes dead skin cells and impurities. Moisture level increases through accelerated cell renewal. A smoother texture and luster is restored. Det är alltså, den tar bort döda hudceller, den ger mig lyster och den balanserar upp hudens så här, alltså återfuktning, för att man hjälper till att bygga nya celler. Den här har en himlans massa syror liksom i sig. Det här är inget nybörjarserum, alltså för syror tycker jag. Jag fick den här för ganska länge sedan i pressskick. Den stod länge innan jag ens vågade röra den. Det är ett starkt syror, men den funkar jättebra med min hud. Jag undviker alla syror runt ögon och läppar. Inte bara för att man ska undvika runt ögonen och så, utan för att jag har eksem där. Jag undviker också alla syror precis på öppna sår. Så vet jag med mig att jag har klämt en finne eller plockat då med de här, då lägger inte jag där. Men det är alltså mitt superserum. Jag har länkat alla produkter här nere så ni kan läsa mer om dem givetvis efteråt. Men det här är magi på burk alltså. Och den är så himla dryg. En annan grej som är syra som jag använder, och det här är det som jag använder mest och sådär, men jag vill gärna byta märke och testa någonting mer för att jag tycker att jag har fått effekt men inte tillräckligt mycket effekt. Och det är Salicylic Acid, och det här är en 2% solution från The Ordinary, och det står att det här är för blemish prone skin. Alltså om du har acne eller finnar så är det här liksom till för att ta bort dem. Och det här är en skitbra produkt om man vill alltså säg att jag har fått en jättefin stort finne här, då kan jag ta två kvällar i rad och dutta liksom bara lite grann på precis den finnen. Men jag använder den här framförallt runt det här hakområdet då, där det är enda stället där jag direkt blir, ska man säga, smutsig i mina porer. Jag brukar också lägga lite precis här mellan mina bryn och lite på min näsa, men det är helt enkelt för att jag tycker att det blir lite smutsigare på näsan än någon annanstans. Men mitt huvudsakliga område då är inte att behandla finnar, för jag har inte speciellt många. Utan jag har, om jag gör nu så här och masserar min hud, här runt så har jag som hårda små kulor under, vad ska man säga, under huden. Och alla kallar dem lite olika, men alltså vad jag har förstått som så är det vita pormaskar. Som är, det är helt enkelt porer som har kapslat in smuts eller vad det nu kan vara, så, dåliga saker, liksom fett, whatever. Och kapslat in dem så att det blir som små hårda finnar. Och de går inte att klämma. Och försök inte med det, för ni skadar er hud. Utan de ska man gå till en hudterapeut och få tömda och sedan använda en sån här produkt, till exempel då som det är Salicylic Acid, för att behandla så att de här inte fortsätter att komma. Och jag har två eller tre såna kvar. Om jag känner här nu så har jag en här precis, och jag tror jag kände lite i morse. Jag tror att jag har en här och en här, och jag har haft kanske 15, så att jag vet att den hjälper, men jag ska prata med min hudterapeut nästa gång jag går dit och se vad vi ska testa annars. Men det är helt enkelt för att hålla mina finnar i schack.
Och då det sista som jag har introducerat relativt nyligen i min rutin, så jag kan inte riktigt svara på om den här produkten funkar, men jag vet att retinol funkar. Och det här är alltså Kix Beautys nya 2% retinol complex concentrate. Och det här är helt enkelt en produkt som, ja, vad ska man säga, det är den enda produkten vad jag har förstått det som verkligen motverkar ålders, alltså rynkor och kråkfötter och sådär. Och det är helt enkelt så att det står reduce signs of aging, diminish fine lines och uneven skin tone. Och det här är helt enkelt min första riktiga anti-aging produkt, förutom massa fukt då, som gör att jag inte ska bli rynkig. Och det här är relativt nytt för mig, så jag vill inte prata och gapa för mycket om retinol. Det finns väldigt mycket information om retinol på internet, men det här är också det. Och den hittills använder jag ungefär en gång i veckan, eftersom jag då har lite andra grejer då, som till exempel akademikliniken och sådär. Mitt ansikte måste få vila. Och det är de syrorna jag använder. Och som sagt, läs på ordentligt. Ta inte mina ord för någonting vad syror gäller. Gå och googla, läs ordentligt, gå till en hudterapeut. Ta reda på vad din hud behöver. Mitt bästa tips. Så. Nej då, om jag hade syrat nu då, så hade jag gjort det, lagt det på ansiktet, väntat minst 20 minuter oavsett vilken syra jag använder. För att pH-balansen på en syra och pH-balansen i huden är inte ens i närheten av lika. Så då hade jag helt enkelt väntat bra länge och låtit det sjunka in. Och sen hade jag då gått tillbaka. Och då hade jag gått in med nästa steg som ni tror är en syra, men det är inte. Och det är hyaluronic acid, helt enkelt. Och den jag använder just nu är Marine Hyaluronic ifrån The Ordinary. Jag gillar deras vanliga hyaluronic acid bättre. Och jag vet att det står acid som är syra, men det är en sockermolekyl som binder fukt. Och för att hyaluronic acid ska funka bäst så applicerar jag det som första serum, alltså i botten. Och det gör jag då helt enkelt den här droppen på mitt ansikte, masserar in. Och under tiden det ligger där så sprayar jag med en fuktspray. Den jag använder just nu är Beauty Pacific Superfruit Hydrating Face Mist. Det är viktigt att det är vatten i sprayen, för att det är precis vad hyaluronic acid gör. Hyaluronic acid binder 1000 gånger sin egen vikt i huden, alltså fukt liksom, vatten. Och det betyder att om jag tillför fukt så tar den inte fukt från mitt inre liksom, utan den tar från, från sprayen. Så att jag helt enkelt lägger hyaluronic acid över hela mitt ansikte och sedan sprayar lite, låter det sjunka in lite innan jag går vidare med riktiga serum, om man säger. Och eftersom jag har en tendens att ha eksem, så ser jag alltid till att torka av locken på mina ögonlock, alltså eftersom jag har eksem där, och runt munnen, för jag vill inte ha några produkter där i. Och nu då ser ni att jag är väldigt, väldigt blöt. Jag låter det sjunka in lite grann, det behöver inte vara helt torrt innan jag går vidare. Men jag tänker att vi fortsätter prata om nästa steg. Och jag tog med en produkt utav det här för att det är same same, men det är den här som jag gillar väldigt, väldigt mycket nu. Och det är helt enkelt serum. Serum är lurigt. Om det är någonting i hela er rutin som jag tycker att ni ska gå dyrare på, så är det serumet. Serumet är det som gör mest nytta i huden. Det går djupast längst ner och gör mest nytta. Och speciellt i mitt fall då, där det är en återfuktande serum, det använder jag varje dag, morgon och kväll. Jag använder lite olika. Just nu så älskar jag den här, och det är MPK Swedish Skincare Hydra Miracle Serum. Och det här är alltså ett serum som återfuktar huden på djupet. Och vill man återfukta huden på djupet så räcker inte dag- och nattkräm, utan du behöver någonting som går ner djupare i dina hudlager liksom, som har tillräckligt små molekyler för att det ska gå ner på djupet. Och jag kan prata om det här med serum hur länge som helst, men jag tycker att ett serum är ett bra steg. Det är inte helt nödvändigt om du inte vill ha det. Jag pratar om det återigen lite grann i min hudvård för nybörjare. Men jag rekommenderar er att kika på vad ni vill att era serum ska göra. Jag använder ett återfuktande serum och har gjort det i flera år och kan inte vara utan. Just nu så är MPK min favorit. Min all time favorit, om jag fick välja ett enda, är Estée Lauder's Advanced Night Serum. En del människor säger att det inte gör någonting. Min hud mår så bra utav det serumet. Det är svindyrt, men det är ofta serum, men de är också väldigt, väldigt dryga. Så jag applicerar helt enkelt på det här nu när mitt ansikte nästan har torkat. Det behöver inte vara helt torrt.
Det är ju också i det här steget då man kan använda den räfflade sidan på baksidan av foreonen för att massera ner det här djupare i huden då. Men jag har inte märkt någon skillnad om jag använder den eller inte, så därför skippar jag helt enkelt det, för det tar så lång tid. Jag kan säga det om serum att jag är serumfräst. Jag använder ofta en till två serum. Ibland kan jag också använda någonting annat än ett återfuktande serum, och då kombinerar jag dem. Men ofta så är det ingen nytta med huden, om man ska säga, att använda till exempel två återfuktande serum, utan då kanske det är ett lugnande serum och ett återfuktande eller sådär. Men för enkelhetens skull då idag så använder jag ett serum, och det är MPK's Hydra Miracle Serum. Någonting som jag också väldigt ofta så här på kvällstiden gör, att i det här steget som är nu så brukar jag använda en sheet mask. Och det är ett för att jag har väldigt väldigt mycket sheet masks, så jag försöker gå igenom dem. Vi brukar prata om det väldigt väldigt ofta på Empty, så att jag försöker gå igenom dem så mycket jag kan. Men idag så när jag sitter och filmar så tar det lite för lång tid för att jag ska kunna få det här filmat och klart. Så jag har egentligen två steg kvar, och jag börjar med det steget som jag just nu inte är så nöjd med, men inte heller missnöjd, och det är det här. Det här är Ole Henriksens Banana Bright Eye Cream. Ibland har jag också ett serum under ögonen, men jag har inget som jag tycker är superbra om nu att rekommendera, så därför så skippar jag det steget. Men det är helt enkelt en ögonkräm. Det här är en super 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 fin ögonkräm på dagen tycker jag, men på nätterna vill jag ha någonting mer. Jag har fått flera bra tips. Jag är lite sugen på att köpa Paula's Choice riktigt återfuktande, väldigt tjocka ögonkräm, och den ska jag nog köpa härnäst också. Men jag tror att jag försöker göra slut på den här från Ole Henriksen. Det är inte super mycket kvar, så jag tar helt enkelt lite under varje öga. Det är inte så, alltså det är lite svårt tycker jag med mängder ibland. Ögon, eller vad heter det, ögonkräm är en sån grej, men jag tar heller lite för mycket än lite för lite, framförallt kvällstid, för att jag verkligen vill ge fukt. Jag lägger lite, använder de här, alltså ringfingrarna, och det är helt enkelt för att man inte ska använda för högt tryck, eller alltså det fingret är svagast på hela, vad heter det, handen, så då blir det minst tryck. Och ja, man ser helt enkelt bara in det här. Ni behöver inte gå hela vägen upp under ögat, det ser ut som att jag gör det, men det är bara för att jag använder den här ytan för att massera in. För att fukten kommer vandra, och du behöver inte lägga på locket, utan jag brukar dra över ögonbrynet det jag har kvar. Och runt här, inget på locket och inte för nära under till, för som sagt, fukten kommer ändå vandra. Så, när den har varit där så är det dags för sista steget, och någonting som jag alltid använder mer eller mindre varje kväll är en återfuktande ansiktsmask och inte en nattkräm. Det är skillnad på en dag och en nattkräm. En nattkräm är oftast lite tjockare och kan ha lite mer, ja, anti-aging och lite så, men jag föredrar att använda en nattmask för att min hud mår mycket bättre av mask än, vad heter det, av mask än bara en vanlig nattkräm. Det finns en del nattkrämer som jag tycker är okej, men jag brukar använda en nattkräm. Och eftersom jag använder det fuktig serumet ifrån MPK, så tänkte jag också att jag tog MPK's Hydra Lagoon Overnight Mask, och det är en väldigt, väldigt härlig nattmask. Jag brukar ta ungefär en och en halv pump för hela mitt ansikte. Det behövs inte alls mycket. Jag brukar lägga ut den lite först, och sen massera den helt enkelt över hela huden. Om ni vill se en video om mina masker och återfuktande masker och sådär, så hör gärna av er, jag gör det gärna. Jag pratar om det mycket annars på min Instagram. Det är verkligen mycket lättare att prata hudvård där på ett annat sätt. Och sedan så pratar jag gärna om mina månadsfavoriter och sådär om ni vill höra lite mer. Men jag länkar min hudvårdsspellista här nere också från YouTube, så att ni får en chans att titta. Det jag har kvar på händerna masserar jag alltid in i mina fingrar, för att det är ju återfuktande som allt annat, och mina händer är alltid torra. Men det är de stegen som jag gör mer eller mindre varje kväll. Jag vet att det blir mycket prat och så här. Det här gör jag ibland och det här gör jag ibland. Men enkelt sett så är det alltid dubbelrengöring, skrubb, toner, serum, eller förlåt, hyaluronic acid, serum, kräm och ögonkräm. Det är alltid de stegen. Och känner jag mig extra fancy så brukar jag ta ett litet spray till av det här, för att jag tycker att det är skönt, och det är helt enkelt fuktsprayen. Jag har verkligen, verkligen tyckt om den här Beauty Pacific på senaste alltså. Och det var alla stegen. När jag har gjort det här så hoppar jag bums i säng och vaknar med en riktig så här len och återfuktad bas som är perfekt helt enkelt. Så jag hoppas att ni tyckte om min hudvårdsrutin. Jag har inte så jättemycket mer att säga om den. Jag vet att det blir en lång video ändå.
då. Jag tror att den här veckan kommer vara jättekul för er som tycker det är kul och vill börja med lite mer hudvård eller bara vill höra vad jag tycker och tänker om saker. Så tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Jag ska ta av mig mina små öron som är fruktansvärt varma. Och sen ska jag gå och vila. Så tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Och häng kvar, prenumerera för resten utav hudvårdsvideorna den här veckan. Hejdå!